Det här är Vakna med The Voice. Live i kanal 5 och på radion. Om det var något ni missade då i tv, det var att Misha Barton ringde. Misha Barton calling from Hollywood. Om vi ska bena ut det där. Hon hade sett klippet där du bjuder ut Jennifer Aniston. Yes. Det hade hon sett. Hon tyckte det var gulligt eller roligt och lite spännande. I found out that you're in love with Jennifer Aniston. I've seen your video. Okay. Uh-oh. Okay. Was it good? Did you like the video? Yes. I did. I liked it. I think it's very funny. Men hon föreslog istället att du tog en dejt med henne. Hon skulle bli din andra val. Och dejten skulle vara i Stockholm en vecka i juli. So I thought I'd be your temporary Jennifer Aniston for the night. Because she has a boyfriend, so you're gonna have to settle. I know, but vilket, det här känns ju helt sinnessjukt. Hon bara, well you can show me around. I was planning to stay for a week. A week? You can show me around too maybe. I will. Oh my god. Really exciting. Do you have a place to stay? Yes, I have a place to stay, let's hope. Och jag började genast tänka, men vad fan tar jag med henne någonstans under en vecka? Eller säg en dag, det är svårt att ta med henne runt en dag. Nej, men jag tänker så här, jag tycker, börja inte med att ta henne till Päron i Bålsta. This is Bålsta, we have Willys. And over here, Lasse Åberg lives here. Very, very good filmmaker. And if we one day will married, I have guldfynd här. I can buy you a ring, rader guld. Oh, skit i det, utan ta henne på. Jag tror hon kommer gilla Djurgården såklart. Det är alltid så här populärt. Ja, det är lite romantiskt. Kanske ta henne ut på en av Djurgårdsfärgerna. Ja, men någon av Djurgårdsfärgerna eller någon av de där turerna. Vi i Stockholm är väldigt vackert på det sättet. Men hon är ju också en liten party girl. Aha. Borde man inte, jag menar, är det något jag kan så är det väl att festa. Jo, men det är det, men jag vet att Bruce Springsteen, när han festar i Stockholm, då brukar han alltid hyra en lite fetare båt, åka runt i Stockholms skärgård, lägga till, käka lite rökta räkor där på rökeriet på Fjäderholmarna. En liten sån rutt. Ja, du tänker att jag ska lufta kontot lite. Du ska ju hyra en feting, en jävla båt alltså. Ja, det vore jävligt roligt faktiskt. Hinner du lära dig köra båten? Nej. För det är coolt om du står och rattar ett par mintgröna badbrallor. Oj, oj. Fy fan Jakob, jag känner att du borde ta hand om den här dejten. Nej, jag skulle få panik och tunghäfta. Du har för det klara. Du måste ju ta två groggar innan ni träffas. Oh, you bet. Kanske 3-4. Lite slir innan ni... Jag är fortfarande lite så här in chock. Det var ändå Misha Barton som ringde. Det är sinnessjukt alltså. Och ni som inte vet vem ni är, ni får googla. För vi har googla. Gjort det. OC. OC-stjärnan, den största stjärnan i OC. Just det. Som sagt, vi har ju googlat det här. Och 2007 när hon togs ur serien så sjönk också tittarsiffrorna. Hon är sjukt snygg när man kollar bilder på henne. Super, super, super snygg. Vi ska försöka ta fram en bild och visa våra kära tv-tittare, ni som inte har googlingsmaskineriet framför er. Är du beredd att lägga ner Aniston för tillfället för att ge Misha en chans? Hon är värd det. Ja, skulle jag kunna tänka. Ja. Men det är bara det att det är så en jävla lång väntan nu. Ah, juli. Var det jul hon skulle komma? Jag tyckte hon sa det. Jag var så nervös när hon ringde. Jag var också så här. Jag tänkte, vem är det? Men jag känner igen namnet, men inte riktigt. Är någon stjärna, R&B, film? Sen googlade jag. Okej, det är hon.